3261 eller 3264 ritar en enkel skiss av grafen till funktionen f om följande villkor gäller, står det. I facit så ser ni redan, men ja, jag använder i alla fall GeoGebra och vi får se vad kan jag tänka att tillägga enligt den som de har. I A till exempel har vi f av 3 är lika med 1. F prim av 3 är lika med 0. Det betyder att när x är 3, alltså i den här punkten, då vänder den, så har jag antingen så eller så. Alltså det vänder redan. Därför mitt k här är 0, mitt k här är 0 också. Antingen eller. Men vi har en till villkor. F prim, f bis är 3, f bis x är lika med mindre än 0, inte lika med flip. Är mindre än 0. Vad säger den till oss? Den säger till oss att om jag har f prim och jag har x där. När jag får f prim mindre än 0 betyder att jag är x är 3. Den här är 0. Det betyder att jag har plus där och minus där. Det är den som säger det till oss. När jag har den här. Mindre än 0. Okej, det betyder att den här är min maximipunkt redan. Det är den som säger det. Så det skulle se ut så här. Det är för mig. Så det skulle se ut så här. 3 och 1. Det ser ut så där. Och sen vi har så, den går ner redan. Okej? Okay. Ska vi titta på B? Då har jag B där. F4 är lika med 3. Så F' 4 är lika med 0. Så där. Så F'bis x är lika med, eller större än 0. Den här igen säger till oss att om jag testar den x f prim, så har jag 4 där, här är den 0. Om det är större betyder att jag börjar med minus där och sen plus där. Alltså min f-bis eller min f-prim är växande. Till skillnad i A, min f prim är avtagande. Alltså från stor, positiv till negativ. Från positiv till negativ. Den här betyder att den är växande från negativ till positiv. Så grafen skulle se ut så här. Om jag kan bara sudda bort alla dessa. Ursäkta. Det ska vara 4 och 3. Så är det 4 och 3. Här är det. Där. Vänta bara. Det ska vara. Göra den lite mindre. Jag vet inte vad händer med den här. Kanske bara ta bort den. Nej, den vill inte. Okej, 4 och 3. Och det ska vara. Den här ska vara minimipunkt. Så din graf skulle se ut så här. Från liten blir det större. Kanske det inte är så exakt, men skulle se ut så i alla fall. Okej? Okay? Ska vi titta på C nu då? Oj, förlåt. C. Jag gör det på den här sidan så att jag kan flytta min graf senare. F av 1 är lika med 3. Så där. Och sen F prim 1 är lika med 0. Och sen f prim x är mindre än 0 för x
mindre än 1. F prim x är större än 0. För x är större än 1. Ska vi titta? Okej. Okay. F av 1 är lika med 3. Så 1 och 3. Här är vi. Och det ska vara... enligt den så... F' ska vara rakt så. Okej, så vi kan inte gå över den. Och det ska vara f'x är mindre än 0 när x är mindre än 1. Så det ska vara mindre än 0. Så det ska vara så. F' är mindre än 1. Och sen när x är större så blir det gå tillbaka så. Så. Skulle se ut så. Ska vi titta på det? Ser det? F av 5 är lika med 0. Och då har vi F prim 5 är lika med 0. F prim x är större än 0 när x är mindre än 5. F prim x är mindre än 0 när x är större än 5. Okej, ska vi titta igen? Ska vara vi ta bort några där. Pendrag där, pendrag, pendrag. Allt ska vi ta bort. Men jag vet inte vad, hur ska man ta bort dessa. Okej, de punkterna struntar vi i än så länge. Jag vet inte hur man tar bort den. Så skriv f av 5 är 0. Okej, så 5 är 0. Och det ska vara... det ska vara flytta. Så. F' säger den, ja. Okej. F' x är större än 0. Och allting här ska vara större än 0. Så det måste vara så. Så. Ska vara mindre än 0. Och man kan göra det lite bättre. Om man vill. Men det skulle se ut så. I alla fall.